välkomna till ännu en vlogg. Och jag är här med Elin. Vart är vi? Vi är i Stockholm, eller Järfjälla, på Extremfabriken. Är vi Järfjälla? Heter eller det? Heter det? Heter det Järfjälla? Fälla. Järfjälla, ja. Yes. Precis, där är vi. Och idag är det tänkt att vi ska träna lite grejer inför Action Run som vi ska springa i sommar. Vi kommer kanske inte klara allting, men huvudsaken är att vi försöker. Så förlåt för det, för what you're about to see. Alltså, look at this place. Det är massa däck. Folk hänger, folk klättrar. Jag blir så nervös nu. Så här går det till. Här hoppar man över. Över. Så hoppar man under den där. Sen upp för väggen. Där bakom finns det skumgummi typ. Som är rosa. Ja. Och sen får vi se hur det går. Resultaten från idag på Elins här. Och den andra är nästan ännu mer. Eller här är det. Gud! God morgon allihopa! Idag är dag 2 här på Extremfabriken. Elin blir omplåstrad. Idag ska jag i alla fall lära mig att stå på händer, inte direkt, men ja, jag ska börja ta första steget, så det ska bli jättespännande. Det man vill träna är axlarna, att man håller dem så, enligt Danne. Sekund. Oh my god. Nu ska jag ta mig med den här väggen utan hjälpmedel. Vi får se hur det går. Jag tänker att det är choklad på andra sidan.